Hej och välkommen tillbaka igen. Jag ska gå igenom linjeslutning och samtidigt, eller i samma veva, så gör jag mer om linjeslutning. Okay. När vi pratar om linjeslutning, i det här fallet just nu, pratar vi om linjära funktionen. Du kommer att lära dig olika funktioner. Det första är den linjära funktionen, eller linjärekvation brukar de säga också. Vad är det? Mallen på den här är y är lika med kx addera med m. Den där k, det är den som vi kallas för lutning. Linjens lutning. Det kallas också k-värde. Det kanske är obvious varför. Och det andra är riktningskoefficient. Riktningskoefficient. Okej, så det här är det riktiga namnet. Det här är bara, ja, vi kallar den för att introducera så att alla elever fattar vad det handlar om. Så riktningskoefficient kallas vi för k-värde. Det är den som bestämmer hur linjen beter sig. Så till exempel, jag har k är större än 0, då har jag stigande. Och k är mindre än 0, då är det avtagande. Alltså när det är negativ. Och sen vi har också k är lika med 0, då är det den varken går upp eller ner. Det är ju parallellt med x-axeln. Och sen vi har också k är ej definierad. Då är det vertikal linje istället. Då kommer du att se alla dessa sen. Men vi börjar med den här figuren. Så ser jag att jag har en linje, den svarta linjen där. Om jag skulle definitionen för k-värde är förändring i y dividerat med förändring i x. Det är den som är definitionen egentligen. Så om jag skulle kunna börja där och sen går jag upp ända hit och sen går jag ner ända där. Så ser jag att här är ju 1, 2, 3, 4, 5. Det är 5. Jag ska till höger, då är det positiv. Men här 1, 2, 3, 4, 5. Då är det 50. Men det är negativ. Varför det? Därför att det är, jag gick ner. När man går ner i under 0 här. Vi tänker att det är din 0 just nu här. Just nu är det 0. Så om du går ner och då är det negativ. Okej, så har jag negativ 50 dividerat med 5. Så har jag negativ 10. Det är mitt k. Så ser du att det är avtagande. Det går ner. Okej, vi tittar några till. Här är det nu. Så k är förändring i y genom förändring i x. Just det, jag går tillbaka här så ser du att i, det här är ju i, det är parallell på i-axeln och det här är ju x, det är ju x, förändring i x, det här som kallas förändring i y. Okej, vi tittar här, som jag skulle börja där och jag tar den här, så båda är ju positiv 1 och 1, så har jag 1 genom 1 är lika med 1. Om jag använder den här från den punkten till den punkten. Så jag har en större triangel just nu. Och sen går jag upp. Så är det 3 där och 3 där. Jag har 3 genom 3. Och det är också 1. Så det spelar ingen roll hur stora trianglar du ska göra. Du kommer att få samma svar. Om vi går tillbaka här. Här.
Så ser du att om jag ska göra en liten triangel inuti här, sen gör jag så och sen så. Så får jag 1 där och här är det negativ 10, alltså mellan 40 och 30 är ju 10. Så om jag skulle ha negativ 10 genom 1, det är också negativ 10. Så det spelar ingen roll. Okej. Vi tittar några till. Här är det. Jag börjar där och sen tar jag höger, det är 1. Och sen nere är det negativ 2. Så har jag k är lika med negativ 2 genom 1 är lika med negativ 2. Alltså du börjar hela tiden med den. Där är den täljaren, där är nämnaren. Okej, nästa. Den här. Så, om vi kan börja här. Sen går jag ditåt. Så har jag, här är det 2, här är det 1. Så vi har k nu, det är vår täljare, alltså 1. Och det här är vår nämnare, 2. Då kan du skriva en halv eller 0,5. Så, den som jag skulle att du vill att du ska göra är att du ska titta på från sidan 74 till 79, 2031 till, ja, vad kan man säga? 2041. Så, vi ska titta på till 2041. Och sen vi ses till nästa genomgång. Ha det så bra. Hej då.